Energieffektiviseringen måste fördubblas till 2030 för att nå 1,5 procentsmålet. Kommer det att lyckas? Mattias Hammarlund heter jag. Jag är vd på VärmeX. Den närmaste kvarten så ska jag ge er en strategi i tre delar för den svåraste ekvationen energieffektivisering. Men vad är då energieffektivisering i verkligheten? Det är att uppnå samma funktion med fastigheten eller något bättre funktion till en lägre energianvändning. Rätt sätt är att vi först justerar värmeanläggningen så att vi får en jämn temperatur inne och därefter låter vi AI styra och trimma. Och först då går verkligheten och den artificiella intelligensen hand i hand och ni får riktigt bra utväxling på er AI-investering. 42 procents ytterligare minskning av energianvändningen i huset. Lärdomarna är uppenbara. Håll koll på fastigheterna. Löpande uppföljning, det är A och O. Och sköt underhållet hela tiden, inte bara när någonting går sönder. Energieffektiviseringen måste fördubblas till 2030 för att nå 15 målet Kommer det att lyckas? Ja, det kommer det. Du är övertygad om det? Ja, när det kommer till tekniska installationer, absolut kommer vi klara det. Tack för det Mattias. Tack.